Jag heter Anita Henriksson och jag har varit på Element Logic i snart 3 år. Jag jobbar som Solution Architect på Delivery-avdelningen. Som Solution Architect så har jag väldigt varierande uppgifter. Ofta så träffar man kunder i början av projektet och sen kommer man tillbaka till kontoret med massa information och börja konfigurera och sätta upp mjukvara som vi levererar i projektet. Element Logic som en arbetsplats är en organisation som består av massa kompetenta människor som strävar efter ett mål, som hjälper varandra, som tänker väldigt mycket på sina kollegor. För mig är det roligaste att se slutligt resultat av projektet när man får feedback från kunden och när man ser vad man har byggt under många månader inom projektet. Solution Architect är en väldigt bred roll egentligen inom delivery-organisation. Vi ansvarar för mjukvara som en del av leverans i projektet för att vi levererar både mekaniska konstruktionen och mjukvara. Och som Solution Architect så ansvarar vi för att samla uppgifter från kunden och identifiera deras behov och se till att vi levererar mjukvara enligt deras önskemål. Att jobba på ett internationellt företag är väldigt spännande. Man träffar människor från olika länder med olika kulturella bakgrund. Jag själv har jobbat i vissa internationella projekt och det var kul att träffa kollegor i andra länder. Jag sökte för en arbetsgivare som faktiskt sätter människor i fokus. Och när jag har gjort mitt research och frågat de andra som jobbar på Element Logic då, så fick jag en bra känsla. Och sen sökte jag till en tjänst här och fick riktigt bra magkänsla sedan första gången vi träffades. I min roll som Solution Architect är det viktigt att kunna lyssna på kunderna och dokumentera deras behov. Och jätteviktigt att visa att ibland behöver man ta andra beslut än vad man tänkt från början. För att det är viktigt för oss att kunden ska trivas med leveransen även efter vi är klara. Vi har ju bra work-life balance här på Element Logic, så jag gillar att sticka. Så jag har många projekt på gång. Jag sticker till mina barn och till mig själv. Bästa är nog jag har stickat en jättefin tröja i så kallad patentstickning till min dotter. Den blev jättesnygg.